Du sa när vi klev in i studion och satte oss här nu alldeles nyss att du har samma skjorta på dig som förra avsnittet. Ja. Tack för att du breakade. Jag har precis samma tröja som förra avsnittet också. Ja, det indikerar att det här är någon sorts bulkinspelning som har gjorts på samma gång. Ja, det är det inte. Vi har bara samma. Och det här är ju värdelöst material för de flesta av våra lyssnare som faktiskt lyssnar och inte bara tittar på podden. Men man kan göra det. Men jag har på mig då en... Är det sjukt att säga? Ja, det är heta linjen här. Den här Vad har du på klassiska quarter-sippen har jag med en skjorta under. Och slips också. Men jag kan ju avslöja, det kanske inte, alla har ju på sig såna här quarter-sips, alltså tjocktröja med i din bransch. Dragkedja, i min bransch. Och man kan tro att det är för att folk tycker att det är snyggt och mode och så vidare, men det är ju egentligen bara för att man inte har strykt skjortan. Okej. Så har du strykt skjortan? Det behövs inte, för den här är ny. Eller... Det är ju inte som att jag hade den förra veckan också, men den är ändå... Och du har inte tvättat den sedan dess, så att du behöver inte stryka. Nej, men något som är nytt idag, det är att jag har någonting över skjortan också. Men det var därför jag frågade om det var strykt. Ja. Just det, för det syns inte på mig heller. Nej. Men medan du kör finanskille-looken så kör jag Che Guevara. Ja, exakt. Eller Fidel Castro kanske. Med militärgrönt. På militärgrönt. Snyggt. Ja. Du, poddavsnitt då? Ja, just det. Var var du när den kinesiska AI-utmanaren DeepSeek släppte sin nya modell V4? Oj! Jag var nog hemma, eller? Ja. Eller när var det här? En fredags var det. Okej. Ja, då var jag hemma. Då var du hemma. Ja. Okej. Har jag missat någonting? Eller var det här en stor sak? Nej, egentligen inte. Men vi ska prata om det idag i alla fall. Du som brukar säga att man ska försöka adla avsnittet, alltså bygga upp lite hype. Tycker du att du gör det nu? Definitivt inte. Nej, för DeepSeek, det var ju en stor hype-grej för ett år sedan kanske. Ja. Och då, det kom sig av en chock när då kinesisk AI-modell släpptes, som hette DeepSeek, som väl var bra. Eller hur? Och alla påstod att den här var snabbare och bättre och mer effektiv, och att chippen från världens största och viktigaste bolag, Nvidia, plötsligt skulle vara helt onödiga. Du minns helt rätt. Nvidia hade sin största endagsnedgång någonsin i börsvärde räknat. Och så kommer jag ihåg siffran 1000 miljarder dollar som var friseringen i börsvärde för de stora amerikanska techbolagen. Som blev en sån rund siffra som man kastar sig med. Men sen så blir det ju inte så mycket mer än så. Nej, Nvidia i dramaväg. Ja, Nvidia finns kvar. Aktien satte kursrekord i fredags dessutom. Den här dagen som jag konstaterade att jag var hemma. Och precis. Där DeepSeeks nya modell släpptes. Ja, precis. Det här börjar låta som lite motsatsen till ett poddämne. Ja, och det har ju dessutom blivit tråkigt att prata om AI. Eftersom att alla pratat om det så mycket. Men nu ska vi prata om det och lite grann ur ett annat perspektiv, tänker jag, efter den här lanseringen som var i fredags. Ett annat perspektiv som är vadå? Det vanliga när det kommer till kinesisk konkurrens mot västerländsk industri. Som är? Teknikstöld, kopiering, effektivisering och framförallt priskrig som nu på allvar kanske gör intåg i AI-branschen. Okej, efter det här. Ja, det är alltså ett drygt år sedan som ett kinesiskt AI-bolag fick Silicon Valley och Wall Street att darra unisont. Du minns det här, va? Gud ja. Vi friskar upp minnet för alla som inte riktigt minns med några nyhetsklipp från den tiden. Stock market's opened just a few minutes ago and it's not pretty. Down big, especially the tech-heavy NASDAQ. CNN's Matt Egan is here to explain what we're seeing and why, Matt. Yeah, John, we've got a bit of a tech sell-off this morning, and it's being caused by earth-shattering developments in the AI space. Let's talk about DeepSeek, because it is mind-blowing and it is shaking this entire industry to its core. The emergence of DeepSeek now putting pressure on the U.S. tech names. From a virtual unknown to most downloaded app in Apple's U.S. App Store, DeepSeek has become an overnight sensation. The release of DeepSeek AI from a Chinese company should be a wake-up call for our industries that we need to be laser-focused on competing to win.
Ja, här var ju DeepSeek all the hype, som det heter. Nvidia rasade och hela övriga tech-USAs aktier såklart. Och det var när DeepSeek, som alltså är en chatbot, precis som ChatGPT, kom ut på banan, lanserade sin första modell, eller hur? Ja, eller andra modell var det nog egentligen. Men den första stora liksom, massmarknadsmodellen var det. Och läsningen av det här var att nu kommer ju hela den amerikanska AI-dominansen att rämna. Här och nu. Och det kommer den göra med en ytterst välbekant metod då, där Kina kopierar själv och sen först bygger kopior som innan man vet ordet av plötsligt är bättre än originalet. Men nu ska jag ställa en dum retorisk fråga som jag egentligen vet svaret på. Varför rasade Nvidia? Nvidia rasade för att den här modellen från DeepSeek då, den uppgavs vara mycket mer effektiv på att lära sig saker än andra AI-modeller. Alltså i själva utvecklingen av AI-modellen så var den mycket mer effektivt tillverkad. Och det medför då att Nvidias chip plötsligt skulle visa sig vara mer överflödiga än vad man tidigare antagit i den här helt makalösa utbyggnaden av AI-infrastruktur som då hade tagit fart och som sedan dess fortsatt ju. Jag trodde du skulle svara, det finns inga dumma frågor sådär. Aha. Lite inbjudande. Ja, nej, men det gjorde du inte. Men sen la sig då den här skräcken lika snabbt som den kom in. Det gjorde den onekligen. Det här var ju en riktig dagslända, får man säga. Och jag har gått lite senaste året och väntat på att kunna prata om DeepSeek igen. Vad hände egentligen? Ja. Tycker jag är kul att du går runt och väntar på sånt faktiskt. Men nu då när DeepSeek är tillbaka med en ny modell som kallas version 4, V4, då är det dags. Drömläge. Nu kör vi. Vad är det dags för? Nej, men den här gången så verkar ju inte prestandan i sig skrämma marknaden ens skenbart liksom. Att tänk om det är något, alla är rätt säkra på att det är inte tillräckligt bra för att skrämma någon. Och Nvidia stänger till och med på rekordnivå samma dag som lanseringen görs. Men det finns något annat som är intressant och det är priset då. Och nu då när prestandan inte är den stora nyheten och den här modellen, alltså den uppges förvisso vara starkare än många andra öppna modeller. Men den är klart efter de mest avancerade stängda modellerna från OpenAI och Google och Anthropic. Och då konkurrerar man med pris istället. Och här kanske man behöver räta ut lite begrepp tidigt. Du såg det på mig. Jag sa ju kanske med dålig timing när du sa precis öppna modeller. Ja. Som om jag skulle förstå precis vad en öppen modell innebär. Ja. Men det gör jag inte. Det gör du inte. Det här är inte en fråga jag vet svaret på. Nej. Men då kanske vi börjar med att säga vad en stängd modell är. Det är en sån som man måste koppla upp sig mot. Typ en plattform. Eller en app. Eller att man sitter i en webbläsare då och är uppkopplad på motsvarande vis. Och frågar en chattrobot då för att få svar. Och det är det enda som går att göra. Alltså man kan bara få access till AI-modellen den vägen. Sen så finns det då öppna modeller eller modeller med öppen viktning ska man säga. Öppna vikter. Och de är då mer fritt tillgängliga om det makes sense. De är liksom inte instängda i ett lika starkt hölje. Lite mer Linux-känsla på de öppna modellerna. För att inte krångla till det. Men den referensen tror jag folk kanske våra framåtlutade lyssnare. Så man kan man kan göra mer saker med den. Man kan ladda ner den först och främst. Man kan köra den lokalt. Man kan skräddarsy den lite grann och i sin egen dator använda den friare och lite efter eget tycke och smak sådär. Och det här med öppna vikter då som öppna modeller har. Det kan man förklara som att modellens inlärda parametrar, alltså det som via träning gör att modellen kan ge dig svar, det är vikterna då. Och på öppna modeller så är de transparenta till skillnad från på stängda modeller. Vilka modeller är stängda? Men de mest avancerade är stängda, enkelt förklarat. Googles Gemini, OpenAIs mest avancerade ChatGPT-versioner. Anthropics Claude, motsvarigheterna där. Och sen så finns det också några öppna modeller från ChatGPT först och främst. Jag vet inte hur det är med Gemini och Claude.
Men det är vanligare att man hänvisar till Meta Platforms, alltså Facebook-ägaren Meta Platforms, Llama. De har ju en modell också som heter Llama då, som är semi-öppen i sin viktning i alla fall. Ja. Men, och nu har då alltså DeepSeek utvecklat en öppen och transparent modell som konkurrerar genom lågt pris. Ja, precis. Känns lite okinesiskt med öppen och transparent. Transparens. Ja. Kinesisk transparens. Ja, fint. Varför gör man det här? Därför att Nvidia, förmodligen. Där tog din mening slut. Nvidia vadå? Nej, men de modeller som är bäst då fortsatt kommer alltså från Google och OpenAI och Anthropic. Och det är ju bolag som har fri access till Nvidias mest avancerade chip. Och kan lära upp modeller därifrån till en hög kostnad. Det är ju inte riktigt samma sak för DeepSeek. Kina har ju inte på samma sätt access till Nvidias mest avancerade teknik via exportrestriktioner och handelskrig och sådär, helt enkelt. Så det har gjort att DeepSeek och andra kinesiska AI-bolag då inte kan konkurrera med de här höga avancerade modellerna. Det står klart liksom. Och jämförelse dit är därför då liksom inte rimliga och rättvisande. Det är fel liga. Så istället så tvingar liksom det kinesiska AI-modellutvecklandet in i hårdare optimering och alltså smartare träning av modeller. Att man använder effektivare arkitekturer och att man pressar kostnader då så att man istället driver in användare på lågt pris än högavancerad modellutveckling. Så jag tycker att man kan se på det här som en första våg av kinesisk konkurrens inom det här nya fältet som är AI, som går att likna med liksom hur den kinesiska industrin i moderna tider har tagit sig an västvärldskonkurrens liksom, eller slå sig in i den globala marknaden. Det låter som att de har lite sämre prylar, men de tränar hårdare. Ja. Använder, det är de där snubben i hockeylaget som hade en väldigt gammal träklubba men ändå sköt hårdat slagskott. Är det de? Eller skjuter de ens hårt slagskott i den här liknelsen? En dålig liknelse. Ja, du sa en första våg. Ja, men som sagt, man kan likna det här med när Kina börjar konkurrera med västländer inom vanlig industri då. Ja. Då gjorde man det på en lägre nivå inledningsvis. Och det inom AI då, så är det inom öppenviktade AI-modeller. Med lägre prestanda men med högre effektivitet inom uppgifter som de allra flesta användarna vänder sig till modellerna för att nyttja dem för. Alltså det är ganska basala funktioner. Man ska äta till middag. Vad blir liksom X genom Y? Och så 2 tal. För att man är så dålig på matte och inte orkar använda sin hjärna. Så ganska enkla grejer fortsatt ju. Det är ju bulken av AI-användandet idag. Typ, skriv ett mejl till min chef om varför jag är sen. Okej, och i liknelsen med då att Kina tog sats inom vanlig industri någon gång på 80-90-talet. Alltså att man började tillverka enklaste grejerna. Som man brukar kalla det. Plastleksakerna i Kinderägget, tänker jag på. Eller Happy Mealet, eller vad det kan vara. Inga avancerade grejer. Nej, men stora industrier för det. Ja. Man började där, en industriell bas liksom, och sen så klättrade man gradvis upp i värdekedjan, tänker jag. För att man byggde en mer avancerad industriell kapacitet ju längre man kom. Och vips så kunde man konkurrera med västvärlden. Bygga bilar eller någonting. Ja, ännu mer när det kommer ett skifte, elbilar. Ja, exakt. Ja, där har vi ju lite... Utveckla sig förbi ikapp, batterier, solpaneler. Mycket där. Tufft för de tyska bilproducenterna. Ja, men särskilt inom industrier som Europa har subventionerat en efterfrågan. Ja. Då kommer Kina och rycker hela produktionskapaciteten med statsstöd. Ja, men det här kan man ju... Jag har börjat rotat i just det här för en längre magasinstext. Så jag tänkte att det här får bli nästa veckas avsnitt. Så vi pratar inte mer om det här nu. Oj, vad ledsen du blev. Ja, nej, men jag hade lite grejer här. Men det blev väl bra. Ja. Vi stannar i AI. Du sa pris. Att DeepSeek konkurrerar på pris. Hur gör de det rent tekniskt? Sänker priserna. Ja. Nej, men de sänker priserna något helt brutalt aggressivt. Och det kan ju bli minst lika viktigt som själva modellen,
nu när det återigen bevisas att Kina inte kommer ikapp de västerländska AI-bolagen som har tillgång till Nvidias allra mest avancerade superchip. Och vad snackar vi för storlekar? Hur mycket sänker man? Hur mycket pris dumpar man? Ja, det är lite olika, för det finns olika modeller eller olika versioner av V4 då. En som heter Flash och en som heter Pro. Och då finns det ett liksom öppningserbjudande som man ska locka in användare till Pro med. Och det är väl lite ointressant hur stort det är, för det löper bara en vecka och sådär. Men sen så finns det då mer intressant också en prissänkning vad det gäller cache-träffar. Och det är ju lite nördigt det här. Men det här behöver vi reda ut. Alltså återanvändande av indata kan man säga. Okay. Och det låter ju som en komplex grej, men det är helt elementärt och jag ska förklara. Men du vill ha kaffepaus? Ja. Vi kör. Välkommen tillbaka efter jingeln. Du pratade om en prissänkning på cache-träffar. Och då är det CACHE, inte CASH. Det var precis det jag tänkte på. Alltså. Det här när vi var och hämtade kaffe. För jag tänkte på att den typen av ord, cache, är väl en kusin till cookies. Ja, kan man säga. Som man accepterar på en hemsida när man klickar accept. Det finns ju någon lagstiftning som gör att man måste godkänna det här nu för tiden, men det är någonting som har funnits länge, och det handlar väl om att man godkänner att hemsidan sparar lite uppgifter om dig, eller sparar lite data, så att du inte behöver liksom, ladda om hela hemsidan nästa gång du besöker. Element som är beständiga liksom laddas från gammalt, kan man säga. Var det här en onödig... Nej, det var jättebra invikning. Tack. Eller vad det heter. Ja, invikning kör vi. Men för det här handlar ju då om, alltså, input cache hits heter det mer exakt och icke-översatt. Och det är vad jag ska förklara vad det är för någonting nu. Och det tycker jag du får förklara så att en 5-åring skulle förstå. Ja, det kan jag inte. 7. 12 kanske. 12-13 någonstans. Ja, vi kör det. Det man menar är att många frågor som ställs ofta i AI-appar, liknande frågor då, eller liknande instruktioner som ställs till AI-modeller om och om igen, eller till AI-modellen om och om igen. Eller kombinationer som går att likställa med varandra. Jag tror du fattar. Tror du? Ja, jag hoppas det. Alltså, från liksom, vad ska jag äta till middag? Via kanske, jag har de här symptomen, vad är det med mig? Till mer komplexa uppgifter som kanske hjälpt mig med den här juridiska processen, tillämpa thailändsk lag eller något. Varför man skulle behöva det. Ja, men om man har hamnat i någon process i Thailand. Man sitter på Bangkok Hilton och ChatGPT-ar. Nej, men man har något problem som man behöver reda ut, och det är olika komplexitetsgrad. Om systemet liksom känner igen tillräckligt många delar av frågan från tidigare svar, då behöver modellen inte bearbeta allt från början varje gång. Precis som med cookies. Just det, så att nu när det sitter då går det till sina cookies och miljontals användare som behöver inspiration på middag, så kan man liksom återanvända svaret och skicka ut till många som ställer just den frågan. Tills det tar slut på kyckling på Coop. Just det. Typ. Nej, men då identifieras frågan och det blir en cache-träff. Och då tar modellen bara fram den tidigare kända datan och skickar tillbaka ett svar därifrån. Nej, men det låter ju jätterimligt. Ja, absolut. Så den återanvänder indata som redan har bearbetats då. Det är liksom specialiseringen, och då blir det billigare också. Eftersom att de här energi- och hårdvarukrävande processerna där mer avancerade AI-modeller liksom gräver runt i data för att hitta nya svar på gamla frågor. Ja, jag insåg precis faktiskt ett problem i det här. Ja, men för att det kräver ju ändå att det här uppdateras ibland. Alltså när du går in på en hemsida och sen så blir det plötsligt error och en bild inte laddas eller någonting. Så ringer du din IT-support, och det första IT-supporten säger är starta om datorn. Det andra de säger är empty cache. Rensa cache-historiken, rensa cookies och så vidare. Precis. Och det är det jag tänker här. Att om den här, när man ställer frågan vad ska jag äta till middag? Efter ett tag så liksom... Till slut så börjar den ge... Ja, det kommer liksom såna där inlagda päronhalvor. Kommer det. Med after 80. Falukorv med ananas i ugn.
förlegade maträtter som inte är det man är sugen på. Ja, nej, precis. Så blir det ju. Den måste ju uppdatera det ibland. Absolut. Det kanske inte är ett problem. Nej, men det finns naturligtvis olika svagheter med olika modelltyper. Men där då mer avancerad AI-modell gräver runt i all data för att hitta nya svar på gamla frågor. Det slipper ju DeepSeek göra lika ofta då. Och då kan man göra modellen billigare och i DeepSeeks fall då uppenbarligen mycket billigare. Eller är det statsstöd de håller på med nu igen? I don't know. Men i alla fall. Det handlar om att ge mest AI för pengarna. Så jag läste mellan raderna, eller du sa det rakt ut. DeepSeek vet att man inte har bäst modell. Ja, eller? Ja. Det vet de. Ja, man himlar inte om det. Nej, faktiskt inte. Man säger att vi är bäst av modellerna med öppen viktning. Men ChatGPTs och Geminis och Claudes bästa modeller Jag är bäst i laget. i division 4. Ja, exakt. Ja, precis. De är i en annan liga. Var säger man det här? I ett paper faktiskt. Paper. Ja. Ja, man skickar ju med sådana när man lanserar nya modeller i AI-världen. Något sånt där litet Forskningsliknande dokument. Men man har en metod då som där man på forskarvis jämför med andra modeller då. Så att man kan liksom rangordna lite grann. Men en sak behöver vi väga in här och det är vad som kallas för kontextfönster. Ja! Ja, så nu blir det ännu mer allmänbildning. Jag tänkte precis I säga det var AI-landet. ett ironiskt ja. För det här var ju alltså Ja. Men det här är bra. svårordsströssel. Det var det vi precis. ville ha. Men vi har ju så allmänbildade redan och framåtlutade lyssnare. Så att 12-åringar. Ja. vi vet ju att vi har just det. Som inte bara är 12-åringar. Om de var framåtlutade innan så är de ju plankade. De har ramlat de av. är horisontella. Ramlat av stolen. Ja. Vad är det här kontextfönstret? Kontextfönstret, det här är inte så komplext. Det är den största mängden information som modellen kan ta hänsyn till på en och samma gång. Alltså det kan vara en lång rapport eller ett stort dokument eller en hel kodbas som man håller på och greja med. Och om man jobbar lite med AI så kanske man någon gång har kört så många frågor i en prompt att det känns som att det har kört fast liksom. Alltså att i chattfönstret så har man ställt så många och långa frågor att man märker att nej, nu hänger inte ChatGPT eller Gemini eller Claude med här längre. Att den börjar tappa det första man skrev om, kontexten. Exakt. Ja. Och då kan det bero på att man fyllt kontextfönstret. Och det här är särskilt ett problem i gratisversioner då. Så när man fortsätter ställa matfrågor så får man först massa middagsförslag, men sen så slinter det till så kommer det frukostgrejer. Ja, ta lite flingor med mjölk. Nej, men bara... Start och yoghurt, precis. Nej, men så det man kan säga är att ju större kontextfönstret är, desto mer kan modellen hålla i huvudet samtidigt. Ja, precis. Och annars så, om det är en mindre kontextfönster och man fyller det, liksom, då glömmer modellen bort tidigare informationsbitar för att det inte får plats mer helt enkelt. Så det är ju väsentligt. Och de flesta av oss använder ju inte AI så långt, särskilt ofta då, att kontextfönstret fylls, tänker jag, när man frågar om basala grejer. Men för utvecklare då så är det ju viktigt eftersom att liksom kodprojekt eller liksom, när man bygger mjukvaror eller om man är forskare och grejer med. Men jag tycker att jag har stött på det. Alltså, om man typ ber den läsa in ett längre dokument och sen använda det som beslutsunderlag för att ge svar på olika frågor. Ja, men ditt exempel på typ en lagtext är väl jätterimligt att använda det så. Om man sitter där på Bangkok. Läs in hela Thailands lagbok. Bangkok Hilton, här har du liksom. Då blir den lite, då börjar den bli delusional efter ett tag. Ja, precis. Tappar det lite grann. Det blir för mycket data. Så nu antar jag, eftersom att vi har pratat om det här kontextfönstret, att DeepSeeks nya modell har ett jättestort sådant. Ja, det stämmer. Det är liksom i nivå med de stängda och betydligt dyrare modellerna då, som är de amerikanska. Och då kan man säga att DeepSeek V4 eller V4 inte kan göra lika svåra beräkningar då förmodligen. Men det svarar på lika många frågor. Lite förenklat. Och prissänkningen, hur stor är den? Ja, det här vet jag inte heller riktigt hur man ska se på, eller det vet jag visst, men den är 90%. Låter brutalt. Det är ju brutalt. Ja, precis. Men det handlar om att det är väldigt aggressiv prissättning och den kinesiska vanan trogen då. Och det handlar ju om att man ska få användarflöden att vända in till DeepSeek. Och det här är ju liksom en modell då som man kan plugga in i
i andra AI-system då. Så du kan sitta i Claude och använda dig av DeepSeek, alltså Claude Code och använda dig av DeepSeek liksom. Men du sa tidigare, så mumlade du någonting om att det var ett öppningserbjudande. Det är inte det här. Nej, precis. Det är ju då för att driva in användare i Pro. Det här är för att få just den här effekten att man får utvecklare och användare i kodning först och främst. Och den verkar vara permanent. Den är precis, det är inget liksom, det är ingen kampanj, utan det här är då en 90% i prissänkning som är permanent. Ja, det verkar vara så i alla fall, eller det förefaller helt enkelt vara prissättningen för den här modellen. Och jag kan inte svära på att det inte finns någon modell där ute som är billigare i totalkostnad, men om det finns en billigare så kommer den inte ha lika stort kontextfönster då som DeepSeek, och alltså inte kunna bearbeta lika mycket data utan att tappa tråden. Bäst i laget i division 2. Återigen. Ja. Men kommer inte andra bolag sänka priserna då? Jo, säkert. Det kommer de säkert göra. Men det är här vi får slitningar i konkurrensen då. Och till och med geopolitiska bekymmer. Så det här drar med sig en massa annat också än bara konkurrens. Liksom. För AI-marknaden är fortfarande i en extremt expansiv fas där också kostnaderna är extrema ju. Kostar mycket att träna modeller. Ja, men bygga infrastrukturen är ju... Datacenter och hantera de här frågorna om vad man ska äta för mat. Ja, precis. Men det är inte bara det här, ska vi vara noga med att säga, liksom, att det är den vanliga allmänna användningen, men sen så är det ju inte det, alltså mycket av AI-kapaciteten går ju åt till den professionella användningen naturligtvis också, som är mycket mer komplex. Och sånt. Jag förstår. Ja, och nu då så har vi en aktör som DeepSeek som säger: hallå där ute, vi kan erbjuda stark prestanda, inte den bästa, men den är mycket, mycket billigare. Och då kan det ju pressa hela marknaden samtidigt som den befinner sig i den här expansiva kostnadskrävande fasen av utbyggnad då. Och det är då på en marknad där amerikanska bolag är de som tar de här största kostnaderna för utbyggnad och utveckling, och det är ju där vi har den absoluta spjutspetsen för AI-utvecklingen. Och det är ju en utveckling som kinesiska bolag nu drar nytta av då, via sina öppna modeller. Jag tror jag fattar. Kanske inte helt. Alltså vi har en situation där DeepSeek då åker snålskjuts, menar du? Ja. På något sätt. Alltså tvingar amerikanska bolag att också konkurrera på pris, men inte själva bidrar med utvecklingen av AI. Nej, det kan man ju inte. På samma sätt. Och det gör man då genom att göra det som Kina är obestridlig världsmästare inom. Kina-kopior. Precis. Det är mycket som tyder på att DeepSeek använt sig lite väl mycket av så kallad destillering för att kliva in i ett nytt ord som man behöver förstå. Men som inte är så komplext. Jag kan gissa att det handlar om att man kokar ner någonting till någonting mindre. Exakt. Eller? Ja, man utvecklar en modell med stöd av amerikanska öppna modeller. Precis. Och det här är ju något som flera av de amerikanska AI-bolagen, framförallt OpenAI, har liksom ridit ut med lansen och sagt: det här måste upphöra. Det här är ju kinesisk konkurrensbrottslig utveckling som pågår här. Hur mycket hörs de i ett handelskrig, känner jag? Ja, men jättemycket. Ja. Alltså, både kongressen och Vita huset har ju liksom drivit ut åtgärdsplaner för det här. Så det här har ju blivit en del av den stora liksom, teknikkonflikten i handelskriget mellan USA och Kina. Där det ju mycket handlat om högavancerad chipteknik. Att Kina inte ska få tillgång till sån hur som helst. Och att det ska liksom i slutledet rinna ut i att kinesiska militären får tillgång till motsvarande teknik som amerikanska militären har, och därmed få liksom komma ikapp inom det allra viktigaste fältet för att upprätthålla världsdominans. Men jag tänker att från kinesiskt håll, det är väl närmast ett strategival. Alltså... Ja, precis. Alltså okej, vi kan inte konkurrera med USA när vi inte får tillgång till världens mest avancerade chipteknik. Hur gör vi då?
Pris och effektivitet är ju svaret. Och så nu med DeepSeek V4 så eskalerar man. Just det, och när AI spjutspetsen liksom är, vad ska man säga, framför användningsområdet där de flesta användarna befinner sig. Ja. Det var rimligt att se. Ja, det är helt rätt. De allra mest avancerade finesserna i de här produkterna. Det är långt bortom om man ska vi äta till middag. Exakt, det är ingenting som den stora majoriteten har någon jätteglädje av. Kan ändå inte laga de recepten. Nej, precis. Men sen så handlar det om den totala användningen och då är det ju inte bara vad ska vi äta till middag. Även om de flesta som använder AI gör det. För just det så är det ju mycket kapacitet som också går åt till de som sitter och använder det professionellt naturligtvis. Men i vilket fall som helst, alltså, man kan ju tänka sig att det finns en stark adresserbar kundbas där, ja. Och det är inte bara slagsmål bland AI-bolagen om vem som har den bästa modellen då, utan det är också en kamp om att bli standardvalet för liksom daglig användning, som är både Kalle Kula, verklighetens folk, användare och utvecklare och företag då. Så då drar man in användare via pris istället och får uppmärksamhet, man får lättare väg till kapital och liksom då på längre sikt kan man ju använda det för att eventuellt bli bland de dominanta även tekniskt då på längre sikt. Man lärde sig av hur det gick för Alta Vista. Exakt. Eller Yahoo. Eller alla de här bortglömda som inte blev standardvalet av de som fanns innan Google. Ja, precis. exakt. Det här med first movers advantage är inte alltid det enda som gäller. Nej. Och liksom om DeepSeek kan övertyga utvecklare och bygga sina appar hos dem, då kan det ju skapa en inlåsning också, tänker man. Ja. Och volym och bana framåt då för att utmana Google och OpenAI och Anthropic. Det blir lite som i cloud-kriget. Det är kanske en ännu bättre liknelse än men det finns många sådana tekniska jämförelser här. Men cloud-kriget, det är liksom absolut massor med likheter, för där lockar man ju in utvecklare med låga priser först och främst, och hög kapacitet och enkla integrationer var ju liksom nyckeln där. Och sen så bygger man ett helt ekosystem runt plattformen sen. Så nu hotar DeepSeek de andra AI-bolagen via prissättning. Finns det något som indikerar att de kommer lyckas här? Jag vill väl lyfta att det finns rätt uppenbara problem med DeepSeek som också blev synnerligen belysta i samband med lanseringen för 1 år sedan. Då när det blev kom ut med en stark konkurrent då för första gången. Och jag var också inne och körde lite då, och det stod ju glasklart att det finns en sak som skiljer DeepSeek rätt markant från västerländska modeller. Och den är kinesisk. Det är att den är kinesisk, ja. Jag misstänkte det. Och den vilar under censur. Det är ju liksom ChatCCP som någon lustig jävel sa. Ja, jag trodde du kom på det. Chinese Communist Party alltså. Ja, jag förstår det. Som ska slå ut GPT. Ja, precis. Ja. Och det blev ju lite viralt att försöka få DeepSeek och berätta om vad som hände där på Himmelska fridens torg 1989 egentligen. När några tusen demokratiivrande studenter mosades av Folkets befrielsearmés stridsvagnar och sådär. Ja, inte 1000 personer mosades just, men det var ju höga dödstal när det sköts hej vilt över torget från Folkets befrielsearmé på demokratiivrande studenter. Och det finns ju en ganska given aversion mot att använda den här AI-modellen av den anledningen. Så man kanske inte ska överskatta, förvisso. Samma problem med TikTok och dylika kinesiska mjukvaror och appar som ju inte tycks vara särskilt förhindrande mot världsdominans inom respektive fält. Liksom. Men det är ju ändå en uppenbar problematik som gör att vissa företag då, som har utvecklare som liksom bulkarbetar inom AI och skickar ut mycket med förfrågningar och utvecklar tunga grejer, att vi kan inte använda ett kinesiskt system liksom. Och finns en liknelse med ett annat modellexempel från totalitärt land. Det var Förenade Arabemiraten var så tidigt ute med en modell som heter Falcon. Och
fick mycket uppmärksamhet innan många förstod att här blir det problem som att vi har att göra med en AI-modell som inte strikt bara arbetar mot effektivitets- och produktivitetsmaximering, som ju är vad man liksom i västländer tänker på som liksom varför man använder AI. I totalitära länder så är det ju snarare då massövervakning och propaganda inbäddat i koden liksom. Viktad lite annorlunda. Kan man säga. Ja. Men vad säger DeepSeek om vad som händer på Himmelska fridens torg? Den säger typ sorry that's beyond my scope, let's talk about something else, eller vad det nu är, men not i den. Jag kan skriva 1 miljon rader kod på 1 sekund, men jag kan inte berätta vad som hände 1989. Det är lite problematiskt och konstigt. Och det här är ju liksom, om inte ekvivalent så i alla fall indikativt för att det finns ett grovt lager med censur under DeepSeek, och överlag liksom censur och teknikutveckling går inte hand i hand. Jag kan göra reklam. Jaha, sådär bara. Jag ögnade igenom din text igår på appen, på EFN-appen. Alltså, är det den jag gör reklam för? Gratisappen EFN. Exakt. Du skrev lite om Huawei, det var det jag ville komma fram till. Just det. Huawei. Kära Huawei. Du är inte kär i Huawei. Nej. Men du skrev att det är oklart hur den här DeepSeek-modellen har utvecklats egentligen. Ja, det framkommer att man kommer köra modellen på Huaweis Ascend-chip, som är deras senaste chip. Men man är inte lika tydlig om att man faktiskt har utvecklat modellen, alltså tränat modellen då, som sen kan användas av användare på Ascend också. Och det är alltså skillnad på att lära upp modellen och på att köra modellen. Ja, det är det. Alltså får den svara på de här tusentals receptfrågorna. Precis. Och ska man säga, mest troligt så har man ju använt sig av Nvidia-chip som man har för att träna. Alltså Nvidia-chip som man har fått tillgång till för modellutvecklingen. Alltså Nvidia får ju sälja chip till Kina, men de är skräddarsydda för att inte vara precis lika högavancerade som västerländska företag och köpare överlag får till sig. Ja, de har satt en plugg i den så när man skulle köpa moppe, och så gick den bara strypt till 45. Ja, exakt så. Den strypt. Och alltså så kör man då modellen sen som har utvecklats på Nvidia-chip på Huawei-chip. När den kommer till användning då i prompterväg och agentväg. Alltså i serverhallarna sitter det Ascend-chip. Och vi kan vara rätt säkra på att man inte har använt Huawei-chip för modellutvecklingen. För så har det varit tidigare i alla fall. Och man skriver inte i kommunikationen nu när man har lanserat något annat än, alltså man nämner inte ens Nvidia, men man säger inte heller att Ascend har varit modellutvecklingschippet. Hade det varit Ascend så hade man ju... Då hade man ju definitivt skrivit. Det hade stått överst. Absolut, det hade det. Du, innan vi... Men jag får bara säga att det är liksom... Det var här, när det här framkom, att det var ju fortfarande Nvidia-chip som de tidigare modellerna då när det blev. Så Nvidia hade sin rekordstora nedgång och sådär i aktiekurs. Då dog ju hela den här Nvidia ska dö-hypen med att det visar sig att men det här är ju... När man fick information om att man använde Nvidia för att döda Nvidia som kursen gick. Ja, men det var ju en felläsning då som spred skräck. Att det här kommer det en nål som ska spräcka bubblan som ju är ganska trubbig. Ja. Men du, innan vi knyter ihop det här så känner jag att vi tar en jingle. Ja, men då gör vi det. Tack. Det har varit en del prat om Huaweis försök att komma ikapp Nvidia ju. Ja, men visst har det. Ja. Genom åren. Ständigt. Ja, mer eller mindre. Men och det är så fort det kommer en ny produkt från Huawei, då ska det dissekeras. Oj, vad är det för något? Ja, och ofta, alltså särskilt då när det kommer en produkt som är liksom längst fram i sortimentet. Just det. Alltså ny flagship-mobil är en sån grej. Och då vill man i liksom både techgranskande medier och naturligtvis i
er statliga institutioner, ta reda på hur långt fram är de där borta egentligen med sin högavancerade liksom konkurrerande teknik. Eller de ska ju inte vara högavancerade, för de ska inte ha de tekniska verktygen på så hög teknisk prestanda för att kunna bygga sådana grejer. Och då blev det ju lite panik i Silicon Valley här för några år sedan, och i Washington för den delen, när man demonterade den senaste Huawei-telefonen och upptäckte att shit, här sitter det ju ett högavancerat chip. Hur har det här gått till? De ska ju inte ha det här. Har de utvecklat några egna grejer som inte vi har en aning om? Det vore ju helt revolutionerande och en jätteomvälvning för den här liksom tekniska delen av, ska man säga, kampen om världsmakten liksom. Om västerlandet har blivit omsprunget. Och den makten har ju vilat mycket på ASML, som är ett nederländskt bolag som utvecklar fotolitografiska maskiner, alltså maskiner som man tillverkar chip i. Framförallt de allra mest högavancerade är beroende av att ha ASMLs specifika teknik då. Inte ett jätteokänt bolag längre. Men nej, det är det väl inte. Det har seglat upp till att bli ett av de här största bolagen i Europa. Jag vet inte hur det ser liksom ut precis just nu, men det har ju varit Europas största bolag. Sett i börsvärde. Ja, sett i börsvärde. Det är många som vill investera i det här då. Ja, att det är en hype också. Ja, och de har ju lite så men världsunik teknik då. Så hur har det här gått till, undrade många, när Huawei släppte sin nya telefon med ett högavancerat chip då. Liksom baklängeskonstrueringen. Ja, precis. Hur har de gjort det? Och det visade sig ju då att det var ju ett chip som var tillverkat i en ASML-maskin. Vilket gjorde att de baklänges konstruerat en ASML-maskin? Det finns uppgifter om att man håller på med det här faktiskt. Men det är ju det här med baklängeskonstruktion och kopiering liksom. Att det indikerar ju att du inte är på väg förbi. Du är på väg i kapp, absolut. Men det sker ju tekniska framsteg hos dem som är längst fram också. Alltså västerlandet, eller ska man säga USA, Silicon Valley. Så länge man håller på med det här enkom, och nu säger jag inte att man bara gör det, men det finns ett tydligt problem där då, att när man bara kopierar, man måste ju utveckla sig förbi också. Man lär sig inte så mycket från grunden. Nej. Eller det är jag har en anekdot. Nej, men i Vigbyskolan i 3:an i Täby. Är det tredje ring? Nej, jag var 9 år gammal. Du är 9 år. Sånt där. Jag tror att det var då. Vad gjorde du? Då tog läraren mig till sidan efter en lektion och sa: Martin, så där kan du inte hålla på. Vad hade du gjort? Jag hade gjort det som du precis har anklagat Kina för att göra. Alltså jag hade kanske skrivit av en bänkgranne. Och det var något enkelt läxförhör, tror jag. Det var liksom det var inte något nationellt prov eller sånt där. Ni utvecklade inte halvledare? Nej, men hon lärarinnan då belyste för mig att det kommer inte gå bra för dig om du fortsätter att bara kopiera, för att du lär dig ingenting. Du kommer aldrig komma förbi. Ja, just det. Du kommer bara på sin höjd komma precis i kapp. Och det är väl precis det du beskrev här. Ja, precis. Så man kan säga att Huawei är beroende av ASML och att kopiera, precis som du är av dina bänkgrannar. Eller vad, kanske? Ja, men Kina har ju en hel industriell modell som inte bara premierar massövervakning i AI framför effektivitets- och produktivitetsmaximering liksom, eller avancemang där inom. Och dessutom så har man en industriell eller rent av liksom samhällelig modell som premierar massproduktion och överkapacitet ju. Så det här är väldigt inbäddat i det kinesiska industriella tänkandet. Det är helt elementärt för det. Och det tenderar då att gå mot just kapplöpning och kvantitet, som förvisso nu når en allt högre nivå av kvalitet också. Men man kommer i kapp, man går inte förbi. Och det ultimata beviset på att de är på sin höjd i kapp men inte förbi, det är ju det att Nvidia inte föll alls. I fredags, ja. Exakt. De satte ju kursrekord, sa du, samma dag som DeepSeek lanserade här sin nya modell, som väl beskrivits som någon form av flaggskepp, sa du. Jo, absolut. Det har ju varit en liten hype inför det här med att nu kommer Kina med sin nya DeepSeek, alltså en nya OpenAI, Google och Anthropic dödare. Typ. Så vad är det som skiljer sig åt med det här året i bagaget? Ja, men det är den så kallade Jevons paradox.
töntigt att ta upp sånt tycker jag, men nu gör Det vi är det. Men ju det är ju den jag tycks kan. ju funka. Ja. Ja, alltså, och så får du rätta mig. Det är när en teknik blir effektiv och billigare att använda så att fler har råd att använda den. Och då ökar den totala användningen. Och i det här fallet då alltså nytta för efterfrågan på beräkningskraft som Nvidia är världsbäst på. Precis. AI-användningen har ju fortsatt explodera. Fortsätter en explosion att explodera. Nu gör den det. Ja. Och det är ju fortfarande ett tidigt skede dessutom då. Där som sagt, de flesta som använder AI gör det på en klart mer basal nivå än de allra mest avancerade AI-funktionerna möjliggör, man så säger. Även om det inte är rakt av samma förhållande sett till hur liksom AI-beräkningsmängden utnyttjas, som att det är många professionella som använder det mer än vad ska jag äta middag-användarna gör. Just det. Naturligtvis. Men marknaden har växt, är det du säger. Och det är bra för Nvidia. Och därför behöver inte DeepSeek V4, heter det väl. Om det skulle bli en toksuccé som använder Huawei för användningen, bli ett Nvidia-hotande koncept. Men nej, för de här prissänkningarna, de kan få stora effekter eftersom att de pressar hela marknadens affärsmodell utan att slå mot Nvidias fundamentala nödvändighet för AI-utvecklingen. Ja. Det är olika segment. Så tänker jag att man kan tänka på saken. Men då gör vi det. Och så kanske vi har knutit ihop avsnittet så då. Rent av. Nej, förresten. Jag vill tacka, inte till lyssnarna också, men jag vill tacka dig för att du gav mig massa slack den här veckan, för jag har suttit med annat. Jag gör oftare. Ja, jag vill tacka för den här veckan. Och då inte bara inom poddmakeri. Nej. Skäms det inte där. Jag sitter ju på... Du kommer undan med mycket helt enkelt. Ja, det gör jag. Kopiera bänkgrannar och så vidare. Till exempel. Det gör ju jag på daglig basis uppe på Handelsbanken på makrodesken, och det har jag gjort nu. Just det, ni har haft full rulle. Vi har haft full rulle. Våra år liksom, de går ju i någon form av klimax 3 gånger per år när vi släpper en ny konjunkturprognos och så spikar nya prognoser för den närmsta tiden och så vidare. Den släppte vi i morse nu när vi spelar in det här. Så att min förberedelsetid inför det här avsnittet blev lite begränsad. Den kan man nå. Hur då? Handelsbanken.researchonline.se, lång adress. Men där kan man läsa den. Men man kan ju höra av sig till dig eller mig på sociala medier. Så spolar man tillbaks på. Dra ner hastigheten till 0,75. Handelsbank. Ja, absolut. Ja. Men nu så kanske vi har knutit ihop avsnittet. Och så lovade du lite tidigare att vi skulle prata lite mer Kina i nästa avsnitt. Kanske. Jag tycker vi gör det. För jag skriver alltså på en grej där som jag gärna vill sprida lite mer kunskap om. Ge oss en sneak peek. Uh-huh. En spoiler. Nej. Men det handlar då om vad Kina ska göra nu. När man då har en helt extrem överproduktion som bara fortsätter att bli mer och mer extrem. Och man har en inhemsk konsumtionsmarknad som liksom inte i närheten kommer att kunna svälja det här överskottet över tid. Och det leder till dumpingproblem utomlands som ju nu blir lite i centrum av ett geopolitiskt uppror mot Kina. Eftersom att det är så konkurrensstörande på andra platser på jorden. Framförallt i närheten av Kina, men även då framförallt här i Europa, som att USA har satt upp sina tullhinder på ett annat sätt. Man producerar fortfarande typ lika mycket, men den största delen av världsmarknaden har slutat köpa. Det ser vi ju att liksom exporten till USA går ner, men då ska det landa någon annanstans och då blir det prisdumpning i Europa. För där går den upp. Ja. Och som kronan på verket så har vi ju en fastighetsmarknad då som gått in i väggen sedan ungefär 5 år tillbaka. För mycket av den kinesiska tillväxten de senaste 30 åren, 40 åren har ju gått via att man har haft en helt skenande fastighetsutveckling där man då har byggt för att kunna
tillgodose de här nya stora megaindustrifaciliteterna i megastäder dit liksom agrarsamhällets fattiga bönder ömsom flyttat in till stan och blivit konverterade till industriarbete. Den modellen har kört i väggen. Så det är en hel modell som har krackelerat. Vad gör man nu liksom? Försöker jag svara på ett ungefär. Kul. Då hörs vi om en vecka. Ja, det gör vi. Ja. Hej. Hej. Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.